För många språk är det artigt att säga ni istället för du, särskilt till äldre människor. Och på svenska så är det ju helt accepterat att säga du till alla. Att säga ni kan till och med uppfattas avståndstagande. Men det finns andra artighetsord vi använder desto oftare. Som ursäkta, när du ska prata med någon du inte känner. Ursäkta, har inte vi träffats förut? Ursäkta, vet du var Kungsgatan ligger? Förlåt. Det är bra att använda om man till exempel trampat någon på tån. Och tack går nästan inte att säga för ofta. Eller? Tack. Det är också artigt att vara otydlig och linda in saker och ting när man ber någon om en tjänst. Skulle du inte kunna öppna fönstret? Det är för att frågan inte ska låta som en order. Men om en person säger, skulle du kanske kunna öppna fönstret lite grann? Så betyder det faktiskt, öppna fönstret.